Då är jag här med Mattias Roos, vd för SSM. Vi sågs faktiskt senast förra kvartalet i november tror jag att det var. Nu är du här igen. Kan du berätta lite kortfattat vad ni har sysslat med sen sist? Ja, det har hänt ganska mycket. Vi började i kvartal 4 med att sälja vårt första hyresrättsprojekt till Willem i Täby Turf. Sen så har vi även under kvartalet fortsatt liksom vår omställning till fler hyresrätter. Så målbilden är nu att jobba med 50-50 hyresrätter och bostadsrätter framöver. Vi har också påbörjat en redesign för att möta vårt kundsegments möjligheter att finansiera sig genom lägenheter. Det påbörjades strax innan utgången av Q4. Vad innebär det, en redesign? Jo, jag tror vi pratade lite om det sist. Vi har ju gjort en analys där vi har sett att många av våra kunder som är mellan 20 och 40 år har inte råd att köpa våra produkter. Mm. Med de nya amorteringskraven som kom i Q1 2018 så begränsar man möjligheten att finansiera sitt köp. Och då måste vi anpassa oss så att det absoluta priset på lägenheten hamnar i en nivå där man kan uppta lån och köpa. Mm. Har man som 30-åring 30 000 i snittlön, vilket är median i Stockholm, så kan man köpa en lägenhet för ungefär 2 miljoner. Just det, det ska vi prata mer om alldeles strax. Ja. Jag vill fråga om sparpaketet som ni lanserade nu. Ni ska sänka overheadkostnaderna med 50%. Det låter aggressivt i mina öron. Är det genomförbart? Alltså, vi jobbar ju kontinuerligt med att anpassa organisationen. Och vi har haft en sjunkande volym eller aktivitet i omsättningsmässigt. Vi har ju 2 projekt i produktion nu. Och vi har ju liksom anpassat personalmässigt organisationen under året. Så att vi är ju redan idag på en nivå 15% under vad vi hade för personalkostnader under 18. Och vad det gäller OH så är det alla andra fasta kostnader som kontor, tjänstebilar, ja, allt olika grejer. Bolags, marknadsföring och liknande. Är det någon post som, vilken är det som ni kommer spara mest på? Vi har gjort analysen, men det känns lite tidigt att säga. Alla de där grejerna kommer vi att exekvera nu efter att vi tog beslutet igår på styrelsemötet. Men vi har en bra plan. Och på årsbasis ska vi kunna tjäna 25 miljoner på det. All right. Och vi räknar med att kunna få full implementation under året. All right. Ja, vi ska följa det noga i alla fall. Jag vill gärna ha en uppdatering på vad som händer i Metronomen och Westside Zona. Vi pratade mycket om det förra gången. Ja. Det har inte hänt så jättemycket. Vi fick ju en typ av mellandom under Q4 där den här grupptalan, man kunde inte göra grupptalan fullt ut utan det var delar av det som man kunde behandla gemensamt, men annars var det enskilda processer. Mm. Och efter det så var det väl ett par tre stycken som har hoppat av och valt att fullfölja istället. Men annars så ser vi väl att den där processen kommer vidare framåt sommaren. Är det utsatt tid, tror jag. All right. En annan sak som vi pratade om var Tellus Towers. 1230 lägenheter har jag nu lärt mig att det innehåller. Och då såg efterfrågan väldigt bra ut, i alla fall om man kollar på kösituationen. Hur ser kösituationen ut idag? Jo, det är fortsatt stark efterfrågan. Jag har inte exakt de sista siffrorna, men vi hade 18 000 i intresseregister som vi pratade om då. Mm. Vi har ju haft en spännande process där vi träffat mycket politiker och nu sammanfattade de ju samrådet 31 januari i att vi går vidare med detaljplanen. Mm. Det känns jättebra med en ny majoritet på plats och alla vill göra projektet och vi har träffat alla tjänstemän. Så nu rullar vi på, vi har en ny uppdaterad tidsplan. Som, ja just det, för då var det ju säljstart tredje kvartalet 2019 och exakt. Du medgav redan då så sa du att det här är ganska offensivt. Precis. Är den reviderad eller hur ser det ut? Ja, lite grann. Nu kommer vi ska utreda några knäckfrågor, sen så ska vi gå på markanvisning innan sommaren och sen så ska det bli det riktiga samrådet under hösten. Och då ser det väl ut som att men då kommer förmodligen säljstarten kanske bli strax efter årsskiftet eller framåt våren. Okay. Lite beroende på. Och det är en realistisk, det är inte en offensiv plan, bara så att vi kommer ihåg det nästa. Ja, jag vill inte säga att vi inte ska starta innan. Det beror lite på vad vi hittar för säljstrategi. Ja. Där kan man säga. Sen så jobbar vi på. Vi har ju faktiskt en pågående anbudsprocess med hotelloperatör som har kommit väldigt långt. Så där hoppas vi kunna komma framåt ganska snart in på.
En intressant sak som jag läste i en av punkterna i rapporten i morse, det var att 90% av bostadsrättsföreningens lägenheter ska kosta under 2 miljoner kronor. Mm. Hur funkar den här kostnadskalkylen? Blir lägenheterna väldigt mycket mindre då, eller det låter billigt i mina öron? Ja, men det var ju det, analysen av den här förändrade situationen för våra köpare som inte har samma finansiella förutsättningar gör att vi måste anpassa produkten. Och då när vi tittar på olika geografier, mikrogeografier i Stockholm, så har ju ändå, de har ju samma lönenivå. Men det skiljer sig. I vissa lägen kostar 40 000, vissa 50, vissa 60, vissa 70. Och där är de olika... per kvadratmeter. Ja, i de lägena har vi tidigare byggt i snitt 47 kvadrat i alla lägen. Men då har det blivit så att i ena läget kostar snittlägenheten 2 miljoner, i något läge 3 miljoner och i något läge 3,5 miljoner. Men det är samma kund, samma segment. Och det är där vi känner att nej, men det här måste ju anpassas. Det får ju vara 50 kvadrat om man köper här. Och så trappar det neråt egentligen. Så att man alltid möter kundens förutsättning. Priset är detsamma oavsett geografisk location. Så väljer man kanske liksom se urbanitet istället. Vill jag bo så här nära stan, då bor jag lite tajtare. Vill jag bo lite längre så bor jag lite större. Mm. Och i någonting vi pratade om förra gången var omvandlingen till hyresrätter. Då var det siffran 21% hyresrätter var i projektportföljen. Ja. Och ni sa att målet var på 30%. Mm. Och sen så slängde du ut att vi kan tänka oss att kanske revidera upp det där till 40%. Mm. Idag vet jag att ni har en målbild på 50% hyresrätter. Berätta om den här kalkylen istället. Ja, men vi har ju efter vi gjorde den här första affären med Willem börjat liksom titta mer på det här. Och vi ser ju att det kompletterar vår bostadsaffär väldigt bra. Vi ser ju också med de ändrade försäljningarna som har varit på hyresrättsprojekt att priset har gått uppåt. Alltså betalningsviljan på hyresrätter, efterfrågan från institutioner och även kanske nu utländsk årkapital att investera i den produkten går uppåt. Mm. Vilket gör att det går att göra hyresrättsprojekt av flera av våra projekt. Är det en reaktion på en knack i bostadsmarknaden i övrigt? Att man inte vill äga bostadsrätter? Eller vad tror du det kommer från? Sen så tror jag också, vi har ju, sista 10 åren, så det ska man veta, då har hälften av hyresrättsbeståndet har försvunnit genom konverteringar av hyresrätt till bostadsrätt. Mm. Så beståndet är halverat sista 10 åren. Och det kommer ta jättelång tid för oss att om man ska upp i samma liksom, nivå så tar det jättelång tid att bygga det. Mm. Så jag tror att det finns en väldigt stark efterfrågan för att komma till någon slags jämviktsnivå. Det är ganska mycket som har konverterats till det egna ägande som har varit såklart en väldigt intressant form att investera i. Kommer ni vara ledare den här vågen då att vara tidiga med att rikta er mot hyresrätter? Eller det vill jag inte säga. Det är många som jobbar med hyresrättsaffären och vi har säkert lite att lära av dem, tror jag. Mm. Men vi är ju liksom snabbt på. Sen har ju vi vårt segment och våra lägen som vi har köpt för att möta det här kundsegmentets behov. De är samma oavsett om man bor i hyresrätt eller bostadsrätt. All right. Om vi snackar marginaler och så vidare, jag förstår att marginalerna är lite bättre på om man ska sälja bostadsrätter, men det är också lite högre risk där kanske. Mm. Hur ser det ut för hyresrätterna? Jo, vi har ju tidigare kommunicerat att vi försöker uppnå 15% på bostadsrätt på sista raden och hyresrätterna är kanske någonstans mellan 5-7%. All right. Och det bygger också på att man då har man lägre risk, för då har man sålt projektet i ett tidigt skede till någon institution. Man vet att liksom efterfrågan på hyresrätter om man bygger egen regi är väldigt stark i de här lägena. Så att det är därför man kan jobba med lite lägre marginal i den affären, tycker jag. Jag förstår. Mattias, jag får tacka så väldigt mycket för att du kom hit även den här gången. Vi ses nästa. Det gör vi. Tack så mycket.